Jag tänkte ta ett exempel till på geometrisk summa. Så en geometrisk summa, det har vi ju sett. Den är på den här formen, i alla fall i grundform. Så vi startar på 1 och sen så får vi varje term genom att multiplicera med något tal x. Och så gör vi det hela vägen upp till en potens x upphöjt 1. Och vi plockar ju fram en formel för den. En sån summa, den kan vi beräkna som x upphöjt 1 plus 1 genom x minus 1. I alla fall om x är skilt från 1. Och ett annat sätt att skriva den här summan då är ju då med summatecken. Så vi använder sigma. Och själva regeln är alltså x upphöjt till något k, där k varierar. Och här ska k variera. Vi startar ju med, vi kan tänka att det här är x upphöjt till 0, det här är x upphöjt till 1. Så vi startar på k är lika med 0 och så går vi till 1. Så låt mig nu titta på ett exempel här. Och skillnaden mot tidigare exempel är att vi, den summa vi startar med, den är skriven med en summasymbol. Så låt oss säga att vi ska bestämma följande summa. Och då har jag k lika med 4 till 1 av, och regeln ser ut så här, det är 7 gånger 2 upphöjt till k. Så det här är en geometrisk summa. Visserligen ser den inte exakt likadan ut som den här. Vi har ju den här sjuan med. Men vi kommer att se att vi kan bryta ut den sjuan här. Och vi har 2 upphöjt till k, så vårt x här motsvarar 2. Och vi summerar från 4 till 1 här, så observerar att vi inte startar på 0. Men det här är en geometrisk summa, för varje term här, när jag ökar k med 1, blir jag dubbelt så stor. Men problemet är att jag kan inte använda den här formen direkt. Så den här formen, den har vi ju visat förfallet när vi börjar med en etta. Och det gör vi inte här. Så k lika med 4, den första termen här blir 7 gånger 2 upphöjt till 4. Så om man vill använda formen här så får vi helt enkelt fixa till så vi har en etta först. Så vi kan inte använda formen direkt här och sätta in det här n-värdet här uppe. Så det är lätt att tänka att vi tar det här n-värdet och sätter in här uppe. Men vi, i och med att vi måste bryta ut så vi får en etta i första termen, så kommer det här n-värdet att ändras. Så mitt tips är, innan man är van att använda summasymbolen, det är att man helt enkelt skriver ut den på den här formen först. Så låt oss göra detta. K är lika med 4, då har vi första termen är 7 gånger 2 upphöjt till 4. Sen så ökar k med 1, så då får vi 7 gånger 2 upphöjt till 5 och så vidare. Och så har vi 2 upphöjt till 6 och så fortsätter vi hela vägen till den sista som då är 7 gånger 2 upphöjt till 1. Så mitt tips är alltså att skriva ut den så här innan man har vant sig vid att använda summasymbolen. Och för nu att använda den här formen så vill jag ju starta med en etta. Så det jag gör då är att jag bryter ut 7 gånger 2 upphöjt till 4 från hela den här summan. Så att jag startar med en etta. Så 7 gånger 2 upphöjt till 4. Och då får jag en etta. Här så får jag ta en tvåa. För multiplicerar jag in den tvåan så får jag 2 upphöjt till 5. I nästa steg så får jag 2 upphöjt till 2. Och så vidare. Och den sista här nu. Här hade jag ju 7 gånger 2 upphöjt till 1. Men jag har ju brutit ut 7 gånger 2 upphöjt till 4. Så det jag saknar då, det är ju 2 upphöjt till 1 minus 4. Så vi multiplicerar 2 upphöjt till 1 minus 4 med denna. Ja, då adderar jag exponenterna så då får jag 2 upphöjt till 1. Nu så kan jag använda formen på den här biten. För nu startar jag med en etta och jag kan använda formen direkt här. Så det jag får, det är alltså 7 gånger 2 upphöjt till 4. Jag behåller den så länge. Och sen så använder jag formen. Och mitt x här är ju lika med, x är lika med 2. Fast nu har jag 1 minus 4 istället för 1. Så nu när jag använder formen så får jag istället 2 upphöjt till. Och så 1 minus 4. Så 1 minus 4 istället för 1 här. Och det betyder att jag ska ha 1 minus 4 plus 1. Så 1 minus 4 plus 1 där. Och så minus 1 och så genom 2 minus 1. Så blir det istället. Så när jag har 1 minus 4 så kommer jag få 1 minus 4 plus 1.
Och det jag får då, det är alltså, låt oss räkna ut den här. Det här är lika med 16 och denna blir 1. Så jag får 7 gånger 16 och det är 7 gånger 10 70 plus 42, så det är 112. Och så får jag 2 upphöjt till 1 minus 3 minus 1. Och där har jag svaret. Nu har jag skrivit det som en formel här. Så tänk på det. Det är nästan lättare här att skriva det på den här formen, i alla fall till att börja med. Fördelen med att använda den här summaformen är att det blir kortare. Så ett alternativ här, när man väl har vant sig att använda den här formen, så skulle vi kunna göra alla räkningar här direkt i den här sigmaformen. Så k lika med 4 upphöjt till 1, 7 gånger 2 upphöjt till k. Och då ser jag här att när k är lika med 4, så har jag alltså första termen som 7 gånger 2 upphöjt till 4. Så jag bryter ut 7 gånger 2 upphöjt till 4. Och då har jag kvar summan. Regeln är ju fortfarande, nu ska vi säga, nu är regeln, då har jag brutit ut en 7. Så regeln är alltså 2 upphöjt till k. Men nu får jag minska den här. Så jag får minska den här med 4 steg. Så jag får k lika med 0. Och då får jag minska den här med 4 steg också. Så jag får 1 minus 4. Så om vi tittar efter på den här summan, så denna summan här, den motsvarar alltså precis den som står här. Så jag startar med k lika med 0, jag har 2 upphöjt till 0 och så går jag till 2 upphöjt till 1 minus 4. Så om vi är lite vana, så kan man direkt jobba med de här formerna. Och då får jag 7 gånger 16 och här använder jag denna formen. Precis som jag gjorde tidigare. 2 upphöjt till 1 minus 4 plus 1 minus 1 genom 2 minus 1. Och så vidare. Så precis på motsvarande sätt. Så givetvis så kan vi använda den här. Vi kan behålla och jobba med summaformen hela tiden.